Hej och välkommen till en annan video på Dwind Gaming. Här är jag. Idag ska vi köra, vad heter spelet igen? Would You Rather. Och jag har inte joinat än. Vi kan gå in ändå. Idag har vi med oss jag, Victor Solborg, Debugo. Här är han. Och här är den legendariska. Och Dragon med en sätta. Jag. Blumpa. Pulimumpumpa. Nej! Pulimumpadraken. Sword! Den här! Du kan gå in nu! Ja, det är okej. Jag har inte alls gått in. Ja, men kom in då! Eat a human! Eat a human lätt! Okej, nu är jag inne i spelet. Eat a human. Du, ett tips! Ett supertips för det här. Man behöver inte ens äta grejerna. Raw human! Man behöver inte ens äta dem. Man behöver inte ens äta grejer. Varför kan inte jag komma in? Jag är noob på det här spelet. På riktigt, jag är inte körd. Nej, men det är för att rundan har börjat. Du kommer komma in sen. När den där klockan har tickat ner. Victor, kan du komma ett tag? Jag kan inte komma in. Men kan du komma ett tag? Kan du komma ett tag, Victor? Oh, nu kan du komma. Oh, jag måste också in. Vad ska man göra nu? Ska man välja en sida? No. Be a wolf eller be en eagle, de kan ju flyga. Ja. Vargar är fluffiga och fina, men det här är mer praktisk. Nu kan man flyga. Kolla, man kan flyga. Du kan flyga uppåt. Jag håller på att flyga längst upp. Jag är ju på iPad, det styr man på iPad. Man går. Kolla. Det är bara det att jag inte kan flyga just upp. Åh nej, vad händer? jag är bald eagle. Men kan man backa då? Så! Det här är askonstigt. Var är du? Jag är uppe här. Jaha, jag så man håller med hoppknappen för att flyga? Så! Eller? Tror jag. Jag har kört det här på telefon förut. Men have a mustache, have a beard. För det kommer med en mustache och då det är finare än en mustache. Jag har kört det här tidigare. Ser du? Gud vad ful jag är. Kolla på mig. Alltså, den funkar inte för mig. Det här ska ju med på den där listan du hade tänkt göra. Den funkar inte för mig. En video. Här är mustasch. Här var vi. Man ser det lite grann här under. Alltså, under vad? Där är hans skägg. Du är liksom Hitler. Under masken. Är du Hitler? Nej, jag är den mugo. Du är en kossa. Du är en kossa och som det kan inte du säger mu. Som inte kan säga mig. Vid Donald Trump, då får jag vara president. Harry Clinton är bättre. Ja, men då får jag vara president. Jag har inget ändra liksom lagarna så att det blir så att Donald Trump blir bra istället. Hej draken. Kolla bakom. Kolla. Hej. Jag är ganska ful. Pussas. Nej. Nej. Vänta, får jag se ditt tryne? I will build a great wall and nobody builds walls but me, believe me. Believe me. Ja, han säger så. Jag vet inte vad på den där blåa sidan, på den där röda sidan. Jag tänker hoppa på den här personen. Jag vann i det amerikanska valet, så därför tänker jag hoppa på dig. Nej, jag vet. Vi är Sonic är mycket mycket bättre. Mario har ju hört att det låter boing när man hoppar. Men nu är man ju bara snabb och det är roligare bara. Det finns också be happy eller be sad. Och då jag vill bli sad. Då blir du aslångsam med ett regnmoln ovanför dig. Om man är happy, då blir man asnabb med en sol över sig. Inte en regnpåge.
Nej, inte regnbåge, men regnmoln. Det känns som regnbåge jag skulle vara på här. Ja, men det är sol. Sen vill jag ha typ bli superhjälta grej. Ja, men det finns Batman eller Superman. 3, 2, 1. Och vad blir det nu? Be en ninja. Ninja? Jag vill vara en hund. Jag vill vara en ninja. Men det, jag blir matad om jag är en hund. Just det. Jag kan vara en människohund. Åh! Vänta, är du en ninja? Jag är en hund. Jag är en ninja. Viktor, kom till mig. Doge. Hunden. Jag är en hund. Där är fast du heter Dragon med den satt och är. Woof! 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 Woof, vart är du? Vart är du? Där är du. Hej, jag är din hund. Vill du rida på mig? Du får rida på mig. Jag vill rida på dig. Du ser ut som en... Åh, du kan rida på mig! Du kan rida på mig! Vänta, jag vill rida på dig också. Nej. Det är för sent. Det är aldrig för sent att rida på dig. Become John Doe, då får jag åtminstone... Jo, nu kan jag. Become John Doe. John Doe, det är typ samma sak, bara det är om man är en kille eller tjej. Jag tänkte ta John Doe, fast jag hann inte gå till andra sidan. Jag blev tydligen en tjej. Jag stod i mitten, lite mer på den här sidan. Jag är John Doe. Fast det kommer nog försvinna efter ett tag ändå, så att... Jag står på Ali. Here's Johnny! Riktigt! Alltså, here's Johnny! Vem pratar om John Doe fortfarande? Han har ju typ glömt det. Jag vet, men det här är inte... Minns ni när det var massa dåliga clickbait-youtubers som pratade om John Doe? Det kanske inte många av er minns. Kommentera om ni minns. Just ja! Ta Unicorn, då kommer det upp världens bästa audio. Oh, ja! Pay for Unicorn! Dancing on rainbows! Big fluffy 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 unicorn! Dancing on rainbows! Vänta, någon har en sked! Någon har en sked! Det är en sked. Nej, det är en ficklampa. Det ser ut som en sked. Next round. In. 1-0. Be a guest. Noob! Yes. Noob. Yes. Nej, jag vill vara guest. Sign up to change your look. För, alltså, noob, då måste man ju vara dålig. Så här. Ja, fast nu kan alla har varit en noob en gång. Titta på ryggen. Hallå? Sign up. Hallå? Lalalala. Anna har ju varit en noob en gång i Roblox, och sen blir man ju bättre. Sign up. Jag var noob första gången jag joinade Roblox. Ja, det vet vi. Sign up to change your look. Vänta, vad står det här framme? Alltså, Roblox! Jag jobbar inte på Roblox i dag. Sign up to change your look. Det ska också vara något, liksom. Kommentera nedan om det finns några spel ni vill att vi ska spela. Spelar i blipp blopp blapp. Jag kan göra det spelet i Roblox om det inte finns en. Blipp blopp blopp. Become a dinosaur. Ben. Become a dinosaur. Become a dinosaur. Jag vill vara noob. Jag tycker jag är en noob-ätande dinosaurie. Jag är en speciell dinosaurie. Jag är en noob-ätande dinosaurie. Vänta, var är du? Där är du. Jag ser dig. Jag ska äta din bak när jag står i dig. Jag tänker äta dig! Nam! Jag är nu vattnad med dinosaurien. Hitboxen på dinosaurien är fan som bäst. Ja, exakt. Den är liksom i huvudet, eller... Va? Mitt i kroppen. Mitt i kroppen. Folk har gått igenom mitt i kroppen på mig. Men jag vill inte vara dinosaur. Så. Du vill inte vara dinosaur, alltså. Vänta. Watch your name. My neighbor Totoro.
Oh ja, om ni inte vet vad det här är, det här är världens bästa film. Om ni inte har sett den, då borde ni se den. Eller inte världens bästa film, men det är världens bästa film. Det här är så jävligt. Ser du vad du menar? Det här var ju avancerad. Alltså det här var ju den mest avancerade. Ser du vad jag menar? Du, vi måste göra magsplash. What's your name? Det var ju den mest avancerade jag någonsin sett. Men jag vill bara ha. Ingenting hände. Jag vill magsplaska dig. 1, 2, 3. Ho! Ja, jag flög jättehögt. 1, 2, 3. Ho! Ho! Jag är Totoro. Det här är det bästa i mitt liv. Jag har gjort den här förut. Oj, hon men kör en airboard. Hon kör en airboard och... Ja, men det finns... have an hoverboard. No, have I'm an a boy. Actual hoverboard. No, det är flygande. I'm a boy. Imma a boy. Ja, då. Imma a boy. Varför har du ett tjejskin då? Girl power! Alltså, det är samma person som har skrivit det 2 gånger nu. Ja. Och jag trodde aldrig att de skulle komma. Jane Doe på en hoverboard. Och förresten, Jane Doe och John Doe är inte hackers. Det var Roblox som gjorde kontot. De har skrivit på Roblox bloggen att de inte är hackers. Så att jag tycker det är konstigt om folk fortfarande tror att de är hackers. Nej, men alltså, det här är inte så jättenytt spel. Så det fanns på förr. Åh, hoverboard. Nej, det stod min hoverboard. Jag hade ju den. Det var min hoverboard. Become a fidget spinner och Own a fidget spinner eller become a fidget spinner. Jag vill ha en fidget spinner. Och vara en fidget spinner, det verkar jättetråkigt. Jag är en fidget spinner. Man kan bara snurra om man är en fidget spinner. Kolla på mig, jag är en fidget spinner. Det är inte många som pratar om fidget spinners nu för tiden. Men ändå, det här är från fidget spinners-sidan. Jag kommentera om ni, hallå, vet, hallå, om ni kommer ihåg fidget spinners. Ni som har fidget spinners, vad gjorde ni av era fidget spinners? Var har de tagit vägen? Liksom, förr hållde ni på med dem hela tiden. Och nu är de helt plötsligt bara borta. Min fidget spinner är kvar. Den ligger i... Min fidget spinner jag använder den fortfarande ibland. Min första fidget spinner. Draken, kom till mig som åker på airboard. Du kan få min. Jag kan få din airboard. Kom då. Jag kan inte hoppa av den. Men du måste säkert dö först. Pikachu. Jag vill vara en Pikachu med fidget spinner. Jag är en Pikachu med fidget spinner. Jag är Pikachu på airboard. Med Pikachu med fidget spinner i luften. Ja, jag med, ser du? Det här är helt sinnessjukt. Men draken, kom då. Det här, jag tror aldrig att jag skulle kom få till se mig. Kom till mig, draken. En sådan sak. Kom till mig, draken. Oh. Blev draken en drake? Nej, den försvann. Men det här är helt sanslöst. Jag har telepatiska krafter. Jag är Pikachu. Med telepatiska krafter. Jättelig. Och nu försvann min fidget spinner och Pikachu. Be Hillary Clinton, Donald Trump. Det här spelet kan vara tråkigt på det sättet. Det blir samma sak hela tiden. Jag är mycket bättre än dig, för alla har jag hatat dig, och alla älskar mig. Oj, det blev lite konstigt. Det var någon som resetta. Vilken explosion. Jag hoppar på Donald Trump. Donald Trumps flickvän. Donald Trumpet. Jag hoppar på Donald Trumps flickvän. Kalla han Donald Trumpet. Eller Donald Duck. Jag hoppar på Donald Trumpets flickvän. Nej! Donald Trumps flickvän vill inte att jag skulle hoppa på. Pikachu! Charizard! Jag tänkte vara Charizard. Draken, jag tänkte vara Charizard. Jag är Pikachu. Pikachu kan slå vad som helst. Vänta, Pikachu! Vänta, vart är du? Jag står Pikachu! Jag står här. Åh nej, min dator har... Datorn har buggat ut. Nej, det har den förresten inte. Heja!
Haja! Pikachu! Haja, haja, haja! Vem här älskar bacon? Jag. Det är, det är någon med bacon på huvudet där borta. Oh, Pikachu älskar bacon! Det är number one fact about Pikachu. Pikachu älskar bacon. Mer än någonting annat i hela världen. Åh, hoverboard! Ja! Din dröm är uppfylld. Play Roblox. Play Roblox. Eller Play Minecraft. Roblox. Nej, min hoverboard försvann! Simugo, om du vill spela Minecraft, varför tog du... Ha? Varför spelar du Roblox nu? Alltså... Men Minecraft är också kul. Alltså, jag vill ju se en Minecraft-gubbe på en hoverboard dock. Så något? Ja, men det är faktiskt en sån. Här är den. Här. Läggs bort. På den röda sidan. Här. På den röda sidan. Där. Håll på den blå nu. En Steve på hoverboard. Det är bra att stå i mitten, så då hinner man. Oj, han dricker Bloxy Fanta. Become Superman, become Batman. Superman. Batman är mycket starkare, men Batman är mycket bättre. De slåss ju mot varann. Herregud, jag blev Superman med vingar. Jag blev Superman med vingar. Jag med, det förklarar varför jag kan flyga ju. Superman, jag tänker döda dig Batman, för vi fightas i en... Nej, just det, copyright. Vi fightas i en film som Marvel har gjort. Nej, copyright! Vad gör du? Nej! Äsch, jag klippar bort det. Jag vill inte säga våra riktiga namn. Men inte Snapchat, din lilla banan! Evil Duck eller Good Duck? Vänta, Evil... Jag sitter fast. Evil Duck. Det här har jag aldrig sett förut. Evil... Jag är flygande dum anka! Flygande dum anka! Jag blev inte anka. På riktigt. Flygande ond anka. Jag trodde aldrig att jag skulle se denna dag. Med en flygande. En flygande djävulens husdjur. Djävulens husdjur kan också flyga. Jag hade velat se en vanlig anka som kunde flyga också dock. Men det är den här uppe! Men jag... Det här är ju... Jag hade nog tagit good duck om man inte... Nej, jag kan inte flyga längre! Nästa gång det blir duck. Om det blir nästa gång... 17 minuter. Ska jag avsluta? Nej, inte. Mm. Ja, Totoro. Nej, jag vill ha flygande Totoro. Totoro. Copyright. Nej, det är det inte, för han är jag. Jag skojar bara. Det går inte, det är din röst. Så det är ingen melodi bakom inte, så det är inte. Totoro på airboard! Vad? Kolla! Totoro på airboard! Det är helt sanslöst! Jag okay. Måste! Totoro på airboard! Outro, ja, vi borde avsluta nu. Nej, faktiskt. Nästa runda, sen kör vi. Fast jag vill avsluta med Totoro. Tack så mycket för att ni har kollat. Hoppas ni gillar den här videon. Jag vill vara Totoro när vi avslutar. Nej, nu är det inte Totoro. Nej, jag är inte Totoro. Men Snapchat fjongar sig just nu, så... Stäng av Snapchat! Hej då!